jävla grejen? Jag vet inte med Jeffrey. Det är bara last four. Jag bara blastade med kappen bara. Blastade med Rage. Älskar var jättebra mot det. Nej, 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 oj, oj, oj. Vi är fucked. Rätt att säga, jag råkar ha granat bredvid min plasmakatt. Det var en gång, det var en gång, August Erasmus.